Bakom paket 3 så döljer det sig en liten färgväljare. Ja, ni vet en färgväljare. Det är ett vanligt sätt att välja ut ett par färger och skapa en liten färgpalett när man bygger en webbsida. Och i detta fallet så visar den hur vi med jQuery kan lägga till och ta bort HTML-element från koden dynamiskt. Så vi kikar lite. Här har jag en bild. Så vi kan väl plocka ut lite färger från bilden och lägga in dem i färgpaletten helt enkelt. Här börjar vi med en liten grön färg. Kan lika gärna ta en liten röd färg. Ska vi hitta på mer blå kanske? Ja, det är riktigt vackert ut. Ska vi leta reda på en liten guldig färg också som vi kan ha på vår lilla färgpalett. Sådär ja. Ser rätt så bra ut va? Vi kan ta och lägga till någon lite mörkare färg för fonter och typsnitt. Och vi kan lägga till någon liten grå färg. Det funkar alltid. Det är bra att ha det också. Ska vi ta någon liten mellanfärg också som vi kan... Det är säkert bra. Kolla där. En snyggt palett. Då är det bara att börja styla webbsidan. Men för jQuery-exemplet så kan vi försöka ta bort de här också. Nu har vi lagt till här. Stoppat in HTML-element i domträdet. Och vi kan lika gärna ta bort dem. I detta fallet genom att klicka på dem. Försvinner de. En efter en, två, borta. Det var det.